Nej, jag tror det Nej. inte. Efter Jo, jag har det. Men du går ju inte, eller? Nej. Nu har det slutat regna också. Upp! Vad är det? Men sköt! Hörde du inte? Ingen har skjutit. Hörde du inte? Hörde, var det du som Nej, jag sköt? hörde inte. Ja, fan inte. Jag hörde fan ingenting. Skojar du? Men var det du som sköt? Skojar du eller? Jag svär på allt, jag hörde ingenting. Men... Jag svär på min mammas liv, jag har inte hört någonting. Men va? Var det här? Ja, det var ju... Jag tror det var att du råkade utanför. skjuta alltså. Ja, nej, jag har inte skjutit. Ja, men det är bättre om du råkar skjuta. Säg om du råkar skjuta. Jag svär på mamma, jag har inte skjutit. Fan. Man hörde ju inte, alltså ni får ju... Nej, men vi blir ju Vi anklagar förvånade. inte, men vi undrar ju. Ja. Vadå, var det här inne? Det lät Spara som att vara videoklipp, alltså, jag får fan precis. höra. Precis.